Jag har en skön känsla i mina fötter just nu. Jag har varit ute och åkt skridskor i en timme, en och en halv. Skönt. Jo. Varför gjorde du så? För jag kände att jag länge sedan jag åkte skridskor och det är kul att spela hockey. Jo. Så jag gjorde det. Ja. Det kommer ta en liten stund innan fötterna vänjer sig igen, tror jag, för det är inte skönt. Nej, jag tror fan det. Jag känner helt nere skridskor. Det klämmer så in i kukens helvete. Jo. Yeah, that's the recipe. That's different from the one I found. Not getting any experience. These are, but the other one is not. Sure, taking their time. They usually get stuck in the ice.
1. Oh yeah, the skinning knife is here. And I've now for this one. Okay, now I have all the tools, so we should have a bigger yield now when we are harvesting for unstable substance.
Yeah, we're gonna need more widow's leaf. Yeah, we need to go to Highlands for that. Yeah, we need to get the Highlands for these and got that. Yeah, we're gonna get that and that. Jag tror att servern behöver startas om. Jaha. Det har varit en uppdatering så jag kommer inte in. Du kan inte connecta eller? Nej. Och står det att det är fel version eller? Nej, den finns inte ens uppe. Men jag laddade precis ner en uppdatering nu när jag startade spelet. Det är konstigt. Jag tror du kan fortfarande se den om... Det var fel version. Jag tryckte på favoriter eller? Jo. I alla fall alltså det 0 av 1 och tomt. Men jag har haft det där förut, då har det bara hjälpt att starta av spel. Då var det jag ser vad som händer. Jag vet när jag inte kunde connecta till servern då... Då stod det att jag hade fel modversion. Nej. Den visas inte. Servers 0 av 1. Tomt. Det är märkligt för jag är ju online på den. Jo. Kanske är det att jag är helt fel version. Man borde fortfarande se den tycker jag. Jo, nu. När jag klickar i show invalid servers så ser jag den. Jag har provat... Kan du connecta då ser du ju, men om den är invalid den så... Den är bara grå och går att trycka på den. Age frågetecken, ping 9999 och jag är level 45. Ja, bra. Då behöver servern startas om. Jo. Jag ska se här då vart han... Han är AFK tror jag, men jag skriver till han på Steam. Jo. Ska jag till honom.
Du såg att USA körde över Kanada? Jag vet inte vad resultatet blev, men du såg att de nollade Kanada. Jo. Vad blev det? Fan, ett år nu. Men poängkungen i USA, han ska ju drafta av Anaheim. Ja. Det ser ju lovande ut. USA vann med 2-0. Finland vann över Ryssland. De två lagen vi trodde skulle vinna förlora. Jo. Ja, det är som vanligt med Sverige. Vad heter han som ska till Anaheim då? Är det Turcotte eller Segras? Segras. Så jag har följt lite nyheter om han på Twitter då. Anaheim har ju tweetat om han. Ja. Under JVM. Men vad fan är det för mod som har blivit uppdaterad då? Det vet jag inte, men jag laddar ner en uppdatering på typ 3-4 minuter. Han har AFK, men jag har skrivit till han. Jag tror han borde starta om den så fort han kommer tillbaks. Förr eller senare gör han det. Jo, det gör han. Har inte längre tid än Venrus. Eight unspent attributes. Don't need accuracy. Grit. I don't know. No. We're gonna have a server restart in a moment. Ah!
Yeah, we're getting a lot of that now. There we go. So to stretch a bit. Oh yeah, I forgot. There's one more. I wanted to see if it actually worked, but no. Well, we have enough to craft now.
We may as well just take a trip around killing the bears. Har han sagt något? Nej. Inget än. Jag har inte kollat Discorden heller, men... han är i alla fall online i spelet. Men han är fortfarande AFK. Not sure if anyone gets experience now. Okay, 10. Assassin is acceptable, not the best one. 9. 11. Universal Warrior is good. Thank you.
taste death. Curse you! Okay, onwards to the boss bear. After that, we can go for the first boss.
Huh?